Отряд, йоу! Och det är 10 hästar bakom startbilens vingar till lopp 3. Och det är 100 meter till start. Så är de iväg. Börjar med hejdlös startgalopp för nummer 12, Father of Sun. Här laddas ut i banan nummer 11, Rushikat. Som tar hand om täten. Där bakom finns nummer 8, Honky Tonk Angel. Diskvalificerad häst nummer 7, High Hope Ladej, Melissa Näsvall. Längre ner finns som tredje nummer 10, MM Hot One. Där finns en 9, Sinsano Bay. Man kommer upp till halvvarvet på kilometertiden 14,0. Det är alltså nummer 11, Rushikat, som har ledningen för diskvalificerad häst nummer 4, Shio, med Nora Hirvimäki. Strax är halva distansen avverkad. Nummer 11, Rushikat, är det som leder för nummer 8, Honky Tonk Angel. Med sedan som tredje nummer 9, Sinsano Bay, fram sedan i tredje spår nummer 2, East and West. Där det biter bra ut i spåren. Men det är nummer 11, Rushikat, som leder före nummer 8, Honky Tonk Angel. Varvet är passerat på 15,5. Där finns en bit ner som tredje nummer 9, Sinsano Bay, som försöker att freda sig. Ute i spåren har vi nummer 2, East and West. Men det är nummer 11, Rushikat, som leder. Närmast före nummer 8, Honky Tonk Angel. Med som tredje fortfarande nummer 9, Sinsano Bay. Sedan följer som fyra nummer 10, MM Hot One, som femma nummer 2, East and West. Ut då i andra spår nummer 8, Honky Tonk Angel. Här kommer också nummer 9, Sinsano Bay. Men det är nummer 11, Rushikat, som leder. Grepp i andra spår har nu nummer 8, Honky Tonk Angel. 9, Sinsano Bay är det som försöker. Men det är nummer 8, Honky Tonk Angel, som leder den sista biten. Segern blir klar för nummer 8, Honky Tonk Angel. Diskvalificerad häst nummer 6, Pennsylvania, med Lily E. Sandberg.
Lopp 3. Ett Montelopp. Preliminär vinnare nummer 8, Honky Tonk Angel tillsammans med Jenny Engfors. Kristin Axelsson äger och tränar nummer 8, Honky Tonk Angel. Och tiden blir 15,8. Det var ett tag sedan de kamperade ihop, Jenny Engfors och Honky Tonk Angel. Men nu gick det väldans bra, Jenny. Grattis! Tack så mycket! Berätta lite grann om hur du upplevde det här loppet. Ja, men för min del blev det ju helt perfekt och det var lite tanken. Hon sa att hon är väldigt snabb ut, men helst inte i ledningen, så för mig blev det helt perfekt. Då är ryggledaren en ganska bra position. Ja, det är det. Du gick ändå ut förhållandevis tidigt. Du hade inte behövt gå ut så tidigt, eller? Nej, men jag hade henne väldigt fin på bettet och då ville jag inte börja dra ihop henne heller när hon ville framåt. Så därför gick jag ut då. Och då kändes det? Ja, men det kändes bra. Härligt. Den känslan är ganska skön när man rider mot eller kör travlopp för den delen. Ja, det är det. Hur bra är Honky Tonk Angel då? Ja, men idag var hon då riktigt fin och hon har gjort några bra lopp. Så hon kanske är på väg till riktigt bra form nu igen. Är det just det här med hästar som passar bra i monté? Vad är det som gör att hon passar i monté? Ja, hon har då väldigt lätt för att springa under sadel. Och, ja, men det blir lite de här som kanske inte vill gå i ledningen. De behöver inte göra så mycket i montélopp. Man kan ju smyga rätt bra i montéloppen, så det passar ju bra. Och ändå få chansen till slut. Det är lättare att få lucka där. Ja, man sitter ju sällan fast i montéloppen. Så är det ju. Stort grattis där, Jenny. Tack så mycket. Jenny Engfors och Honky Tonk Angel. Kommer de i en segerdefilering alldeles strax. Jenny Engfors och Honky Tonk Angel.